morgon på er. Just nu är klockan 5:43 och jag tar studenten idag. Nej men alltså, jag kan inte fatta att jag tar studenten idag. Jag går ut gymnasiet idag. Nej, jag kan inte fatta det, men det gör jag. Så nu tycker jag att vi börjar och, eller att jag börjar och fixar mig. Vems mössa eller andra mössa? Ja. Det är min, och det är min. Har du två mössa? Ja, jag har två mössa. Ja, för att jag råkar beställa två. Ja, det råkar bli så. Jag har vem som helst kan ta vad som helst här i utgången. Öl, rom och vodka. Oh! Jävlar som har super ner sig. Alltså det är bara morgon, alltså jag vet inte. Verkligen, jag känner att nu saktar vi ner i backarna här. Det känns som att det där är sånt man gör på kvällen bara. Vi ska ju hinna orka med hela dagen liksom. 9:32 är den ändå nu faktiskt. Ja, det räknas som morgon. 10 börjar med min klassen. Ja, det gör vi. Det är morgon när det är så. Nu kör vi botten upp. Nu kör vi. Botten upp. Det blir dissat. Fiska gill och blöt. Jag hade ändå inget kvar. Åh, för fan eller? Det är svårt. Yeah! Där har vi Victoria August. Sen här har vi resten av klassen. Här borta. Nej. Ingen har väl missat att TikTok aldrig är något att missa. Det där är 100%. Jag undrar vem. Märkeskläder hit och dit, men något som inte lockar dig är sprit. Det är fan wow. Att gymmet är din grej, men ändå skippar du lägg dig. Rädd för att all ära, och det som står dig nära. Det där är shots. Burken har du alltid i högsta hugg, även om hjärtklappning du inte bryr dig ett dugg. När det gäller Nocco så är du spontan, därför fylls på det klassens Nocco-narkoman! Aldrig har vi innan sett någon som hittar orden så lätt. Alla är vi överens om att du inte har någon gräns. Dina skämt är alltid på topp och för din humor kan ingen sätta stopp. Man kan inte veta vad du ska säga härnäst, men det kanske ändå är bäst. Du är proffs på att rabbla repliker och gymmet du ofta aldrig sluker. Till alla frågor har du svar, därför Gustav får du klassens kommentar! Jaha, det var Gustav! Vem tror du? What the fuck? Oh, jävlar, alltså, det är fan långt ni har skrivit alltså. Med din härliga energi är du alltid glad som ett bi. Ett leende du alltid har, det vi alla önskar vi bar. Du har mycket energi som ofta susar förbi. Ditt skratt sprider sig som en laser. Stråle. Och därför Emma blir du klassens solstråle. Fler borde vara som dig. Du är en rolig tjej som kan sin grej. Du kanske inte har högsta merit, men något som är säkert är att du aldrig tar någon skit. Du finns alltid där som en trygg punkt när saker kan kännas tungt. Du har alltid en härlig energi, och så kommer det att förbli. Dig hänger vi med ut när det är löning, för Victoria, du är klassens sköning! Nu kör vi. Något som betyder mycket för dig är musik. Hoppas den gör dig rik. I butiken för du fram musiken, kanske svensk rap eller folkdans. Har vi två? En chans till romans kom inte på frågan. Ofta faller sjungen, men då står du ändå där och sjunger. Rösten har inte någon brist. Därför Andrea, blir du klassens artist!
låtarna. Du gillar både chill och fest, men frågan är vad som passar bäst. En tjej som lever sina bästa dagar, hoppas ingen på dig klagar. I Stockholm du med oss nu varit, men ibland till ett annat ställe du farit. Du är den av oss med dialekt och det har varit uppmärksamhet väckt. Ofta du pratar om det som ligger nära ditt hjärta och att du för Stockholm behövt lämna dig med smärta. Så vad ska man om dig tro? Jo, att du Ellen är klassens stolta Blekingebo! Klassens kommentar, jävlar vad grejer. Ja. För i fel generation. Ja, det är kanske om några år man hittar på aktion. Sociala medier kanske inte var din stil, men du har åtminstone en profil. Du är varken dräng eller sannolika i ett gäng. Därför, Linnea, får du klassens vuxenpoäng! Ålder är en siffra, men för dig det kvittar. Du är 2 år före oss, därför är du ett proffs. Ofta ser man dig ej, men titta vilken grej. Med dig blir det aldrig gnäll, för du är bara genomsnäll. Av dig man kan lära när vi håller dig nära. Därför mun är du vår senior! Ett, två, tre! Skruva på den. Skruva först. Skruva upp den lite. Nu! Skål! Ja, det är det. Jag smakar. Så. Hej Ellen! Behind the scenes, för fan, vänta. Walla, jag sätter in lite dåligt. Nej, Emil. Så, vi är på studentfrukost, champagnefrukost. Fan, vad högt du pratar. Men det är bra. Nu kör vi en puss på kameran, 1 och 3. Ah! Emil, känner du dig utanför? Gustav, kom hit! Shit, oh my god! Det här är så nice, kolla alla sitter där borta. Wee! Kom! Ska jag sträck? Ja, ah, kom då! Ja, ah, du var så bra, du är så nykter och kan så mycket slåss. Ja! Ja! Ah. Kom då! Nej, det är lugnt, vet du. Ska jag hjälpa? Gud, det var så roligt, jag tyckte du kan så mycket slåss. Ah, hon kan inte prata, hon kan gå med. Ja, det går, det kan. Nu ska vi chatta lite, småsura. På tån. Korken. Ja, skitsamma. Skitsamma. Okej, skål. Skål. 1, 2, 3. Ja, men du klunkade. Mm, lakris är så fucking god. Jag vet inte hur du tycker det, men... Okej, nu är vi på skolan och där borta, vi har redan gått förbi det, men där har vi våra skåp som vi har haft i 3 år! Woo! Vi har bytt varje år, men vi har alltid haft det samma ställe. Nu går vi bort till klassrummet! Träffa Cecilia! Jessica! Jessica! Tack så mycket! Då har vi gjort det här och vi har pratat lite med lärarna och den som har vi gått tillsammans och pratar om här utvecklingen, det är Martin! Martin, jävla kul! Ställ upp Martin, så kan han! Och sen så vidare då så handlar det om studieresultat och hur man har utvecklat studiemässigt och
vad för typ av kurser man har läst, man har fått betyg i. Och det går till Linné. Du är borta under många lektioner. När man väl ser dig tror man att man har hallucinationer. Ingen vet vart du håller hus, men så fort man ser dig erbjuder du en snus. Man ser dig oftare i tv-rutan än i vårt klassrum. Och att du är skådespelare är ett faktum. Därför säger vi bravo Pascal, du får klassens frånvaro. Är det bild eller video? Video. Video! Men hörni, fan, grattis till oss alla som har äntligen tagit studenten efter de här tre jävla åren. Corona! Ja, men vi har lyckats ta studenten även med det som Andreas sa, med distansundervisning och fan hans moster. Och fy fan, jag tror nästan, jag pratar för alla här, att helvete vad man hatade hela den här skiten. Alltså. Eller hur, Cecilia? Absolut! Ja, eller hur, Johan? Nej, du var inte bara lärare då, det var Pernilla. Men du hatade det också. Ja. Ja. Alla håller med. Alla tycker lika här. Men hörni, nu tycker jag att vi... Skålar! Nej, nu tycker jag att de som lyssnar håller tyst. Att alla reser sina hattar upp i luften högt från fan, okay, så långt de än når. Du är med mig. Hatten är här. Ja, du är med. Det är min plats, Daniel. Hej, hatten. Ja, och sen efter det här så säger vi att fyrfaldigt leve för alla tre lärare och för oss. Hurra! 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 Okej, nu kör vi andra små sura. Skål. Där ja. Oh, damn it!
har då hämtat våra grejer som vi hade i vårt klassrum där borta. Och flaket åker typ nu. Jag fick slänga av mina grejer och ta sönder mitt tallrik. För att jag bara, åh, nu åker flaket. Det är kaos, men här har vi alla mina grejer. Jag filmade lite innan. Spring! Alltså det är stress, men ja. Story of my life. Spring! Okej, så nu kommer jag precis upp till våran våning och titta. Jag håller i två flaskor så det är lite svårt att filma, men titta, det är mitt plakat. Jag fick inte så bra film på det innan, så titta vad fint. Här har vi ballonger. Okej, så jag har precis kommit hem. Om ljudet suger så är det för att jag har precis tvättat min telefon i duschen. Så att det kanske inte har kommit tillbaka än. Men jag är i alla fall hemma nu. De måste telefonlatta här inne, ser jag nu. Men jag är i alla fall hemma. Snart ska vara min mottagning. Klockan är 16:43 och alla kommer vid 5. Jag har på mig min morgonrock för jag har precis duschat. Jag fick ju öl på mig överallt. Mitt hår har fortfarande öl i sig för att jag duschar inte det. För att då skulle jag behöva duscha det och sen torka det och fixa nytt smink. Och, alltså, jag hade inte hunnit så att jag tog bara kroppen och bara borstade ut det. Så det känns inte så äckligt längre, vilket är skönt. Men nu ska jag i alla fall klä på mig igen, ta på en annan klänning och ha mottagning. Och ja, sen får vi se vad som händer efter det. Alltså, ja, vi får se helt enkelt. Men nu är snart min mottagning. Okej, så nu är klockan 5 och nu kommer gästerna vilken minut som helst. Jag har fått på mig min mössa igen. Jag har fått på mig min andra klänning som jag ska ha nu på mottagningen. Och fått på mig mina klackarskor som jag hade under frukosten igen. Och jag har förbättrat mitt smink lite, men läppstiftet är överallt. Men jag hann inte fixa det. Så att, ja. Men nu kommer i alla fall gästerna när som helst. Så nu kör vi mottagning. Ja, du och jag, Ellen, som gammelmorm och jag brukade säga till varandra efter Astrid saga med Lönneberg och regeln Alfred. Ja. Vår glada och klimatiska Ellen, alltid med något lut i tankarna som du glömmer bort. Inte kan eller ska eller får göra. Eller helt enkelt glömmer bort att tala om.
Åh, jag glömde det, brukar du säga. Men du har aldrig någon mening med det. Det bara blir så. Eller så vet du att du kommer undan med det, för att det är just du, Ellen. Och sen innan avslutningen med Idas sommarvisa så skulle det delas ut lite priser. Och diplom till bästa kompis, Ellen Sjöberg. Vad säger du? Ellen Sjöberg, vår Ellen Sjöberg. Det är Ellen det. Varm, omtänksam och inkluderande. Tänk att nu har du tagit studenten och har hela livet framför dig. Och det känns helt overkligt. Hur kunde du bli så stor, min lilla bebis? Inte kan väl du växa upp och bli stor? Hur hände det? Eller får present till dig bli en resa som du redan vet till Paris som du har önskat dig. Som jag gjorde med Anna när hon hade tagit studenten. Och vi hade en fantastisk septembervecka i Paris. Och jag hoppas att vi får det lika härligt. Den enda resan du ville göra var till Dubai med mamma, Anna och mormor. För där kunde du ligga i poolen hela dagen. Där var det varmt och skönt. Jag har kollat en liten händelse med en Dubai-resa som visar hur varm du är som person. Kvällen innan upptäckte vi att ditt pass har gått ut. Jag skulle ändå ner till Malmö på möte i resdag, så du och jag åkte tidigare på morgonen för att skaffa ett tillfälligt pass. Så skulle vi följa upp det övriga. Det var bara det att tillfälligt pass gällde inte i Saudiarabien. Det slutade med mamma, Anna och mamma åkte till Dubai. Du fick följa med mig på möten, sen blev det nattland och bokom. För det är det jag ska gråta. Jag ska till Dubai. Ja. Ellen, idag är det din dag. Se till att ha så roligt du kan. För imorgon är en annan dag. Skål åt Ellen. Skål. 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 Grattis. Det borde ju inte en videokamera istället, för det finns ju något. Ja, jag har ju min, den ligger där. Okej, nu har jag kommit ut. Nu är vi på Söder, Lukas är här. Så tar studenten nästa fredag. Tackar. Nästa fredag? Ja, och Victoria! Victoria! Jag har stort hennes telefon nu. Victoria! Kom igen då, Curtis! Kom igen då, Curtis! Okej, så nu på min studentdag så beställer jag och Andrea våra första riktiga öl. Andrea! Jag filmar till YouTube! Våra första öl! Det är inte min första! Nej, men alltså vi beställer själva. Det är det. sitter jag här och redigerar denna videon 3 veckor senare. Jag hade fullt upp efter studenten och sen veckan efter så jobbade jag nästan hela veckan. Och sen har jag haft några dagar efter det, men jag har valt att göra annat. Men nu har jag nästan redigerat klart denna videon och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Jag hade en fantastisk student och jag är så tacksam över att vi fick en student utan coronarestriktioner, så att vi fick ha en vanlig student som man ska ha den. Vi fick ha flak, vi fick ha hur många som helst på mottagningarna och vi fick bara göra exakt vad vi ville göra och vad man ska göra på student. Och jag är så tacksam över det och jag tycker verkligen synd om alla som har haft innan oss som inte fick en vanlig student och nu fick se att vi fick ha det. Men som sagt så hade jag en underbar student, den var jätterolig. Jag vill tacka alla som kom på min mottagning och
tacka också för alla dessa åren. Och jag vet inte vad jag ska säga här, men detta är ju en väldigt speciell vlogg. Men jag hoppas i alla fall att ni verkligen tyckte om denna videon. Nu innan videon tar slut så har jag 2 eller någon mer klipp som kommer lite blooper. Sen så är denna videon slut. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna videon som kommer lite sent, men den kommer i alla fall ut. Så hoppas jag också att ni kommer att kolla på min nästa video. Ja, men det behöver ingen annan. Det där ska inte klippas. Allt ska Nej, allt ska läggas upp. Det blir en lång video. Lång. Dan är ledsen. Är du ledsen, Daniel? Ja, allt har kunnat. Se om du kommer på sån där. Nej, fan, eller tycker bara räck. Kultledare! Du får stryka det där. Kultur? Det står kultur i texten du skickar till mig. Ja, skitsamma.